Det är kungen i baren. Helvete. Kungen i baren. Kung Herodes. Ja. Visst är jag snygg? Ja, det är bra. Jag har en kungakrona. Visst är jag snygg? Är det någon som har sett de tre vise männen? Nej. För vad jag ska göra på den här julshowen, de tre vise männen, jag ska hitta dem. Och varför ska jag hitta de tre vise männen? Det får ni veta när ni går och tittar på oss.